Startpilen går om en minut. Till start. Post time in one minute. The marshal calls the trotters. Départ dans une minute. Au départ. Fyrtiofem sekunder. Trettio sekunder. Femton sekunder. Hästarna är på väg att sluta upp bakom startbilen. Det handlar alltså om Hugo Åbergs Memorial. Sofie Robryggeri som presenterar Hugo Åbergs Memorial. Från innespår nummer 1, Ultion Face. 2, Jonas Prins. 3, Power. Nummer 4, Hail Mary. 5, Jero Boko. 6, Vivid Wise Ass. 7, Stole the Show. 8, Hellbent for Am. Från bakspår 9, Howdy Partner. Och slutningen 10, Go On Boy. De är på väg ur svängen och har cirka 100 meter kvar till start. Starten har Åbergs Memorial. Invändigt har vi nummer 1, Ultion Face, som försöker ta emot utvändiga nummer 2, Jonas Prins, som är väldigt kvick i inledningen. Ett Ultion Face pressad på utsidan av 2, Jonas Prins, som inte kommer förbi. Där bakom sedan 4, Hail Mary, som finns som tvåa i andra spår nu. Jonas Prins tas upp i andra spår. Då kommer direkt här via spåren nummer 4, Hail Mary, fram till ledande nummer 1, Ultion Face, som har travat snabbt de första 500 meterna utav Hugo Åbergs Memorial. Kommer upp och passerar halvvarvet, gör det på 1.07,7, får då sällskap på utsidan av store starke nummer 4, Hail Mary. Sedan är det nummer 2, Jonas Prins, som är i andra spår som tvåa. Där bakom finns 3, Power, i tredje par utvändigt. Sedan är det nummer 5, Jero Boko, i fjärde ytter. Tittar vi sedan längre ner i rygg på ledaren har vi nummer 9, Howdy Partner, för Björn Goop. Där bakom sedan 7, Stole Show, i tredje inner. Näst sist i andra spår nummer 10, Go On Boy, som börjar stöta lite från sista position. Så ser det ut här ute på långsidan. Allra sist finns nummer 6, Vivid Wise Ass, som är på väg upp till den första kilometern. Den har travats på 1.09,4. För ledaren och anförande nummer 1, Ultion Face, som leder med 4, Hail Mary på utsidan. Jero Boko är det som provar först i spåren. Provar i spåren där bakom. Sedan gör också nu långt ner nummer 10, Go On Boy, med det 4, Hail Mary, som är framme hos nummer 1, Ultion Face. På väg här att svänga in på upploppet. Först in kommer 1, Ultion Face, med det 4, Hail Mary, som finns på utsidan. 4, Hail Mary tar över. 4, Hail Mary, så kommer 3, Power. Så kommer Jero Boko, sent om sidor 6, Vivid Wise Ass. Men det 4, Hail Mary, och Kihlström, 4, Hail Mary! Diskvalificerades nummer 2, Jonas Prins.